Ha ha ha.
Nu har det blivit dags för sista låten. Tyvärr, det är lite sorgligt. Men så är det. Alla måste sluta någon gång. Tyvärr. Jag tänkte köra en låt som heter I'll Be Waiting. Han heter Kaya Duckworth. So? Jag kan inte uttala namnet faktiskt. Did you call so I could say goodbye? Did you know I wait for you every night? If you ever wanna fall in love, if you ever wanna bend.